Nu tänkte jag be mig på en tidsresa 28 år tillbaka i tiden tillsammans med dig, Linnea. Ja, anar vart vi är på väg. Första gången vi träffades var ju också i TV4. Ja. Du var bara 8 år. Ja. Och du var med i, du var så modig och du var med i Småstjärnorna och så här såg det ut. Kvällens tredje artist, en tjej, kommer här som heter Linnea Henriksson, 8 år gammal. Hej! Du håller på med en väldig massa. Jag rider, jag spelar piano, jag går i scouterna, jag åker konståkning. För du brukar hålla på och klä ut det hemma? Mm, ibland. Titta, åh. Åh, vad jag blev fin. Ja, ah, nu blev det fin. Hur du säger, åh vad jag blev fin. Ah, gud, men vad det där var ju alltså, så mäktigt. 8 ja. År, hur mycket minns du från det där? Jag minns faktiskt jättemycket. Alltså, det ja. Där var så himla stort för mig att få göra. Och, ja, men alltifrån så här, man fick ha en egen loge. Ja. Man fick träffa kändisar. Alltså, det var mycket som... Ja, men det var så häftigt. Jag fick ha peruk på mig, jag fick sitta i en sminkloge. Var du inte alls nervös? Jo, det var jag nog. Men jag var nog mest nervös för det här mötet. Att man liksom skulle gå fram och hälsa på Agneta Sjödin snarare än... För framträdandet var liksom... Jag hade hittat den där låten. En spansk artist som liksom ingen annan kände till. Men jag dyrkade genom någon sån Mr. Music-skiva. Så jag hade ingen aning om hur hon såg ut eller någonting. Jag bara gillade den låten skarpt. Fantastiskt. Liksom. Och det är ju 28 år sedan. Ja, men visste du redan då att nej, det är det här jag ska satsa på? Ja, alltså jag var nog rätt bestämd. Någonstans tror jag nog att min starkaste så här hybrisperiod var nog då, i 8 års ålder, och att man också fick göra tv. Sen var jag liksom sur på mamma och pappa rätt länge för att de inte ville göra mig till barnstjärna. För Ingvar Olfsberg hade ändå sagt att så här, juryn... Ja. Det är jag ju väldigt tacksam för idag, att man liksom hade vettiga föräldrar som såg till att man gick i skolan och fick lite skinn på näsan. Det är viktigt, tror jag, att ha de där bra föräldrarna som skyddar en lite grann. Ja, men det var ju fantastiskt spännande att få göra en sån där grej. Alltså, jag måste nästan visa en grej för dig som är lite småpinigt. Men jag tänker att jag var bara barn. Det är mer pinsamt att mina föräldrar genomförde det här. Att du hamnade på vårt julkort. Nej, men gud, vilken fantastisk bild. Du får hålla upp bild. I kortet så att vi får se. Titta, vilken fantastisk bild. Det var god jul, önskar syskonen Henriksson och Agneta Sjödin 1995. Men det här, varför fick inte jag något? Nej. Du kan få det där. Får jag det här? Det kan du få. Nej, men titta. Ja, väl, men dina bara... söta syskon. Dina föräldrar är inte här nu, va? Nej. Ni får hälsa. Jag gissar att de sitter och spelar. Får jag vinka till dina föräldrar? Ja, du får det. Jag vinkar till dem nu, vad roligt. Ja, pappa. Ja, det var ju väldigt roligt att man tog med Agneta på julkortet där. Eller hur? Ja. Precis. Ja, men, alltså, kunde man styla med något så ska man fan styla med det. Så men tänkte vi. Nu är du ju en stor stjärna och ditt album har precis kommit ut. Och det måste ju kännas fantastiskt kul. Ja, men det, alltså, jag är så... Alltså, genuint, jag är så tacksam att jag får fortsätta. Ja. Alltså, det är så häftigt att man har en publik som är genuint nyfiken på vad man gör. Och man får ta del av sådana här sammanhang. Så ja, det är coolt. Häftigt. Vi ska prata mer om albumet sen. Vi ska ta en liten påminnelse.